Hallå och välkomna till denna spökjakt. Och idag står vi i ett övergivet mentalsjukhus på hemlig ort. Jag är med stort som bara den. Vi har smygit genom skogen så det ligger hus nära. Så... Jo, så man inte blir påkommen. Så vi får vara lite försiktiga. Men vi tänkte gå runt nu först med kamera, värmekamera. Och sådana här EMF-mätare, precis. Och en Geiger-mätare, så ser vi om vi hittar någon hotspot. Ja, exakt. Så det blir väldigt kul. Jag känner redan av vibbar att någonting finns här liksom. Ja just det, sen har vi Kevin och Emil från Enköping. Från hotellet. Från tidigare. Ja. Så ska vi se om Kevin, han fick ju jättemycket kontakt med EMF. Ja. Så se om det händer något liknande. Ja men det är så. Välkomna till ännu en vlogg. Idag står jag tillbaka i Enköping och nu kommer grabbarna. Grabbarna grus. Ja, Kevin och Emil. Ja, kaffe, högsta hugg. Jo, du. Ja, för fan. Det behövs. Hur är läget då? Det är bra. Det är bra. Ja. Ni återhämtar sen senast då. Ja, ja men jo, det har vi. Nu får vi se om de kommer på dig den gången. Ja, visst. De något förföljer med dig hem, eller? Ja, exakt. Ja, har det försvunnit eller? Ja, förmodligen så känner inte av någonting längre så att det borde vara lugnt. Du kände lite kyla? Och... Ja, exakt, ja. Såg du någonting eller nej? Jo. Någon skugga? Ja, alltså smått ibland, men alltså, det var mest kylan som kom från ingenstans som innan. Så att, ja. Jag känner hemma, det är någonting som har kommit sen senaste spökjakten. Jaha, det är också... Känns som att du också ser någon skugga ibland. Nej, det är läskigt. Och sen känner man, det är någon där fast man ser ingen ibland heller. Så det är, så det är skumt. Han är verkligen trygga. Energin är bra då. Ja, ja faktiskt. Aha. Idag blir det ett avgivet mentalsjukhus. Vi kommer inte nämna namn nu, men det är ett rätt häftigt ställe. Ja, och stort kan jag tänka mig. Ja, det är stort. Bilden ser liten ut, men när man är på insidan då kan jag tänka mig. Vi måste bara kolla att det är öppet då. Jo. Ja. Ja, det är kontakten så att det ska vara öppet. Ja, precis. Vi ska
En liten skogsväg har hittat dig. Med ett skotersport typ. Okay. Det känns bra eller? Ja. Ja. Det blir bra. Hur går? Många grabbar, nu har vi släckt lamporna som inte ska synas. Ja. Jag smyger närmare dig. Ja. Som indianer. Ja. Nej, vi får se. Där uppe. Fan, det är skitstort ju. Jag provar. Vad stort är klamporna då? Jag vet inte riktigt vad det är någonstans. Det är ju källan. Kan jag vara källan? Jo, det är nog källan. Ja. Ja. Så vi ska se om vi kan ta oss upp här, tror jag. Eller ska vi köra den? Vi börjar källan. Vi kan köra källan uppåt då. Vi går uppåt då. Vi går rakt fram då. Längst bort. Det hänger grejer i taket alltså. Lys lite där. Jag tror inte om du får den där ansiktet. Jag ska bara hitta klampen då. Vi går där i källargången så låter det som en röst hör samtidigt som jag pratar. Lyssna. Elektroniskt röstfenomen, ERF, är ett påstått paranormalt fenomen som kan uppkomma vid inspelning på diverse inspelningsmedia. Gajamän. Det kan ju vara radon i väggen. Maskinrum här. Gå in i maskinrum och kolla lite. Vänta på mig. Vi maskiner här. Ja, jag ska försöka få kontakt här. Det gick ner när vi gick ner hit, känner jag. Det gick liksom från 32 till 25. 24, 23. Ja. Så det är liksom någonting här i... Det Kevin snackar om är en geigermätare som vi har med oss. En geigermätare mäter radioaktiv strålning som vissa säger att andar eller annat paranormalt kan bilda. Ja, men det kan vara radon och sånt där i väggarna. Mm. Vi får se. Det är det om den avviker sen upp och ner jättemycket. Mm. Kan du gå upp och runt på min mätare? Har vi någonting om det är bakom historia eller? Alltså någonting annat som typ dött eller något sånt där? Nej, vi har inte det. Mm, okej. När stängde det här stället ner typ? Kommer du ihåg när stängde det? Jag har nog inte läst exakt, men det var, jag tror 1989 kanske någonting där. Okej. Okay. Okay. Det var så sent. Finns det någon här? Finns det någon här? Kom till våra mätare. Det är de här gröna lamporna. Jag går till ner. Kan jag gå ner? Ner tiden. Nu har han stått om. Det här är okej, det är normalt här. Normalt 20. Nu går det bara ner. Får vi ska liksom ta oss. Jag tror vi tar oss. I mitt vågen. Ja. Det var lite upp till rummen där liksom på. Ja, men vi kollar här först. Kolla där. Jan. Hur ser det? Liten skål. Det där är ett fönster också. Där är fönstret framme. Ja, det är fönstret. Vad är det här då? Vad är det? Där är fönster också. Det är sådär svagt bara liksom. Det är svagt. Ja, men det är bra. Fortsätt 16 inte. Det är bara en grej. Vi får väl gå runt och känna av liksom. Jo. Här är det.
Det här är det. Smalt hus. Ja. Jag ser inte av den nere här. Nej, men vi kommer uppåt. Här ska vi inte gå. Spinkor. Känns inte det. Typ så har mått. Ska vi gå till andra sidan? Ja, det ser ut. Andra sidan sen uppåt. Ja, det känns som nytt luktar. Om här har man på den redan. Kan du tänka dig när ungefär? Om du får känna efter. Vi vill ha kontakt med energierna i huset här. Kom till oss om du vill någonting. Jag ska guida lite här. Du har kanske vid batteriet kanske. Jag vet inte så. Släck, släck. Vi kollar upp i kameran. Fråga om det är någon där. Har vi någon här med oss? Är man här inne? Gå ut. Vad fan? Känner ni någonting i kropp? En känsla. För mig går det upp och ner faktiskt. Just nu är det tveksamt. Det är bara som är... Ja, det är när det är batteriet. Kan det vara. Eller kan det vara någonting så håller de inte samma så. Lys på golvet, lys på golvet, lys på golvet. Så inte någon hål längre. Har du stött in något som sig? Som man... Nej, det var inga hål. Mycket låg att sätta. Här.
Här är en gamla rum, kan jag tänka mig. Det var så hårt. Gå ut. Det är inte så jättestort där. Fortsätt uppåt. Det var inte så stort om man gick in. Nej. Kommer, men det brukar mycket veta hotspot. Sen gå ner och hämta så att du inte övervakning någonstans. Långsikt. 29. Kanske. Vi kan ju sätta den här i källaren. Det är den. Rikta hitåt. Fortsätt uppåt. Rikta den hitåt så kan man sig. Fortsätt promenera dock. Om det är någon redning här, visa för mig att du är här. Men det är ändå mer än vad du behöver. Ja, men det är svårt. För nu går du runt så kan man ha olika strålning. Olika men det är det också. Sen måste du veta. Ja, men det är mest en sling för. Ja. Men han har koll på mig. Fortsätt. Ja, finns det någon i det här rummet? Kom till oss. Ja. Ja. Den kom, nej. Där är nu du håller målar. Ja, okej. Håller mål, okej. Jag får bara känsla att upp. Alltså, det här får... Jag får bara känsla att glömma upp. Jaha, eller var det batteriet du sa? Ja, det är batteriet. Jaha, okej. Jag vill säga det. Ja, vi fortsätter uppåt. Ja. Jag vet inte om... Jag får bara målkänsla att upp. Shit, det syns inte bra. Tyst. Ja, fortsätt. Ja. Här är vi längst bort. Eller? Jag vill lägga bort. Och han mår lite illa. Vad sa du? Han mår lite illa. Ja, nu är det så. Jag har 50% om morgonen. Är det att de håller på att bygga om eller? Oj, nu är det över fönstret här så det inte lysar. Kolla golvet var innan det går. Det ser klint ut va? Du som du sa, jag fick också sånt om morgonen. Har du fick det? Ja. Det är som du svingar av den här på 20 gånger, nästan över 30, när du känner att man börjar känna. Jag har känt många gånger till då. Jag känner att jag inte såg det upp. Vad är det här då? Det är kött. Kött. Små celler kanske. Kom till oss om det finns någon energi kvar. Oj, fan. Men då kanske inte hände något då. Ja, någonting. Här kan jag inte gå.
visa för kameran. Är det någon här kom till oss? Någon energi? 12 minus är det. 12 och en halv minus är det. Fast det var ju fan is på när vi gick upp. Is på väggarna. Vi fortsätter. Kolla vad fäskigt. Det där måste vara blodet. Det är så en kropp ju. Ja. Vi drar eller? Ja, det är det. Tänk om man marar med dig. Vi ser fäskigt ut också. Jag vet. Det luktar på det. Om det är... Jag vet inte vad. Det luktar på det. Jag håller ut så att det inte tar till hjärn. Jag vet inte. Det kan ju vara målfett. Det ska ju för... Man kan ju se till något det som är sånt där. Man kan skoja liksom. Ja, det är jävligt god man känns nu. Ja, jag fortsätter. Ja, det är klart. Jag hittar en kropp så. Okay. Jag får hitta kroppen också. Det luktar inte blod. Men det är tråkigt. Släcka dem. Jag går och försöker få kontakt om det. Om det blir någon vare. Är det någon som blir mördare inne? Kom till vår möte i så fall. Om du vill ha hjälp. Nästan 40. Vill du ha hjälp? Vill du ha hjälp? Jag ryser i alla fall. Ja. Här är högsta idag. 35 liksom. Har det hänt någonting allvarligt här inne? Gå på rus. På några av våra mätare. Det känns som att det är för gammalt. Känns det. Gammalt det här? Det där är inte gammalt i så fall. Nej. Jag menar att det känns för gammalt liksom. Alltså huset. Nej, vi ska nog spela. Det där ser inte ut som att det är målarfärg. Det är kanske omedelbart målarfärg. Nej, det är ju fan. Det ser färskt ut. Det händer där. Nej, jag gillar fan där. Det där är fan en hand i så. Ja, jag gillar fan där. Nu har jag som med den, men jag gillar inte. Nej. Jag gillar inte alls. Gå upp och mäta den till rutt. Om du är hemma. Jag får bara känsla att gå upp. Vad sa du känns? Jag får bara känsla att gå upp. Jaha, eller var det batteri du sa? Ja, det är batteri. Jaha, okej. Ja, vi fortsätter uppåt. Ja. Jag vet inte om... Jag får bara känsla att gå upp. Shit, det syns inte bra. Smaka på det. Nej, jag gillar verkligen inte det här sällan. Nej, jag har ingen aning faktiskt. Nej, det är okej, någon som har skojat, tror jag. Hur vet du det? Det är det som får göra. Alltså, det ser ju för bra ut för att de typ färger. Ja, man kan ha färg. Det ser för bra ut för att kunna fejka. Ja, men jag tycker också. Nej, jag tycker att det är mer det gör. Vi skiter, eller? Saker, jag tycker att det är en spöke. Ja, nej, jag vet. Jag vet inte fan heller. Det är ju för jävla... Eller ska vi kolla i om vi hittar någon kropp? Jo, jag driver där. Fan. Jag bara går in i det stället. Vi går igen och sen... Hela övrigt stället. Fan, det är grejen. Eller måste vi ta härifrån?
Jag tror att han har mördat han och sen tar jag bort den. Jag tror inte han skulle ha kvar kroppen, så dumt tror jag inte han är. Jag tror att han tog bort kroppen och sen ska han sen säkert hitta ställa bort den, förstår du? Det är därför jag inte vill ha kvar, för man vet att han kommer tillbaka sen. Det blir liksom tre lätta offer, om man säger så. Det är fyrhjulingsspår utanför också. Ja, exakt. Cykeln är hela vägen. Ja. Just det, jag menar. Färskorv också. Och det här såg väldigt färskt ut. Ja, ja, jävligt färskt. Färsk. Just det, för inte jag var kvar. Därför är det som... För det är som ganska dumt för att skriva. Ja, nej, det drar. Hur mycket hade vi kvar egentligen? En månad till, tror jag. Ja, vi skitlar ju. Ja, jag blir bra. Jo. Ja. Det känns lite oerhört att vara kvar om det... Han kan ju gömma sig vart som helst här. Har du fläcklampen nu? Så det är så bra. Nej, vi bestämmer oss för att packa ihop. Det såg ut som att det skulle kunna vara en mördarperson. Ja, det är bra. Så vi vet inte om det är på riktigt, men det känns lite osäkert vara. Ja, det är ingen att riskera. Och sen får vi försöka, vi har ju bilder på, kanske ska skicka polisen. Så får de göra vad de vill med. Ja, faktiskt. Så, nu måste vi packa upp. Vi såg ju färska fyrhjulingsspår utanför också. Ja, exakt. Så det ser ut som om man typ... Jag har haft en kropp där som släpade och så här skrap. Ja, exakt. Det är som blod och liksom dragit också. Det är liksom så här. Ja, här är det.